Ska bara kolla och se vitaminer. Jag vet inte om... Jag vill inte se vitaminer. Skål och grattis. Och ha en bra dag nu. Tack. Håll igång. Jag har inte kunnat sova på hela natten, säger hon. Nej, det tyckte hon var tillräckligt med sång där redan. Där, måste jag öppna på en gång här. Ja, det tycker jag. Jag är tydligen ingen väg till fabeln. Jo, det är med fabeln. Nu har han fått bruden. Ja, det ser jag. Det är ju en Jag kommer igen. Det är inte till dig, Claes. Jag fick en stor uppsättning med tändstickor. Jag trodde det skulle vara något riktigt skönkigt. Ja, det har vi så ont om här. Ja, precis. Ja, det trodde de nämligen att vi hade. För de... Två stycken. Och säger, tändstickor är ju så dyrt. Eller ska vi köpa en? Det var ju fina. Ska du ha för den? Och de hade en stor sån. Du måste kolla på det sen. Jag var så nyfiken på det. Jag var så förkyld den här veckan. Jag kände så... Ska du köpa en almanacka för 91? Ja, varför inte? Det är ett brev. Det är en kvartett. Det är lite Beatles-mål. Det är till Sofie. Det är kanske ett egen mobil. Det är snögubbe. Får man för sängen? Det är en sån här. Geri Vertona heter den. Man har liksom ingen känsla för det. Det är lite Beatles-musik. Det är lite blandat. Det är alltid mycket spännande. Fjodor Dostojevskij. Det är idiot. Jaha. På ryska. Ja, ja, okej. Är det på ryska? Är man 15? Är det på engelska? Ja. Speciellt då. Två stycken. Är det två idioter? Ja. En var. Det är inte magen. Ja, inte magen. Tändstickor. Det där är nog till mig. Det är nog till mig. Det är sådana här. Lullull. Sådana där glasdjur. Ja, det önskar jag. Det är sådana man kan dra upp. Det är till oss alla här. Ja, det var det. Ja. Ja.
Ja, det är snällt att vi är åkomna. Det är igår. Jag ligger en enorm kärlek och omtanke på de här. Är de det precis? Jo, men bara tänka till och fixa när de vet att de måste åka till Sverige. Det är ju rörande. Det är alltså till... Det var trevliga kort att ha och skicka iväg till folk när de fyller år och namnsdagar. Poängtera det alltså till vår kollegorna med mig och till våra barn. Men det var alltså Anders var också. Våra två borisar. Eller var det till flera? Henrik och... Du fick också. Jag fick present. Men det är från vår familj då. Ja. Ja, fast jag fick nog några skevor, det var nog från Marina tror jag. För att det var min sångerska som vi hade pratat om. Det var Boris och Marina och Boris Tanja Olga. Ja, jag fick nog från dem. Det var Olga Marina och Boris. Ja. Mm. Och det senaste. Fick det var ett litet brev från Tanja, från Boris och Tanja var med i. Mm. Det har du. Får du ta på några? Ja, jag har också fått det. Den här är från Tyskland. Ja, du kan ju. Det var ju check. Och den här är också söta. Det är Klas gubben i Tyskland. Måste komma in. Och sen så sa han att det finns gumman också, men det hade han inte fått tag på. Så det var farmor när hon kom in. Det är inget starkt. Tack. Vi väntar på att få höra resten av brevet. Jaha. Det är jag har fått bara vilja ha. Oj, så. Vad har du? Nej, heller tog han inte oss. Mår du bra? Ja, då. Mycket fina ut. Så. Ja, det var så mycket uppvaktande här. Henrik, har du? Mm. Har du sett det? Ja, precis. Hej. Nej. Det är inte så bra. Kan inte säga samma det. Men jag har en del. Ja. Ja, sa ju det precis. Såg du korten så? Fyrfaldigt lever för Klas. Han lever.
Hurra! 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 Ja, må han leva, ja, må han leva, ja, må han leva ut i 100 år. Ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva ut i 100 år. Nej, jag kan väl ta upp dem. Jag skvallrade för Agneta, då sa hon så här, jag tror inte jag ska säga något till Tom, sa hon. Det var ju ganska fint. Ja, till och med ramen var det. Ja, det är roligt med ramen. Ja, det kan kanske. Är det en gammal kung? Det är morfar. Var har du hittat dem där? Ja. De där fick Tom och Agneta av oss i Tyskland. Tom ville ha dem. Och sen har de legat där nere i 8 år sedan. Ja. Titta, de har blivit fuktskadade där nere. Man får väl byta dem. Nej, men vet du vad du kan göra annars? Du kan klippa ut bilden och göra ett nytt passparton. Ja, det kan man göra. Där det står. Va? Vilhelm den andre. Ja, men det kan du väl skriva dit med ny text. Jag skriver ut Tom Dick under. Ja, det kan vi väl fixa, hörru. Nu vet jag. Vad ska jag göra nu, Lis? Ramarna är ju faktiskt roliga. Ja, de är det. Den andra är lite, jag tror jag, lite mera maskig efter. Är den ännu, är den sämre? Men nu, vad kommer det sig? Så där dåliga var de ju inte när vi fick. Ja, den andra är sämre. Är den det? Hela ramen maskheten. Jag kan väl sälja det på. Jag ska se, jag tror att det är rent som är. Jag kan låta att det står något i det. Filmen har skrivit. Jag ska inte ta av det strunt. Mamma, är den här redan? Jo. Ja, och sen så ringer man och säger att vi kommer, eller så de frågar när vi kommer, och så nu säger jag att vi kommer på fredag. Åh, vad roligt, då får vi lite fest på fredag också, är ni kvar på lördag? Så det blir nog så här en uppvärmning om man känner dem rätt på fredag. De kommer att köra båda dagarna. Små gasfigurer. Nej, det är ju... Ja. Då ringde Karin från Sydafrika klockan 7. Nej, det var det här. Och sen ringde Leningrad kvart över 7. Skyskrapan. Ja, vi har väl av Tyskland när vi pratar med oss. Ja, de ringde sig närmare här. Ja, jag har också sen med något galleri om det. Ja, det är riktigt Yeah.
lite uppläggningen av det här talet så att hon kan återkomma i slutet till det skålar. Jag tänkte ta upp följande lite smått om hur det är att vara grannar med Klaus. Det kanske inte har framkommit i skolan. Det är lite finan detalj, men det står väldigt fint där. Jag måste säga det, för er utav er som har varit med och byggt på det så tycker jag att ni har anledning utav det. Jag också har sagt, jo, festen. Då jag kom dit så noterade jag faktiskt att det är första gången jag är på 50-årskalas. Jag har aldrig varit på någon kalas. Någon är så gammal. Som alla goda, eller om man nu ska ha lite självkritik, dåliga festtalare så ska man ju då förbereda sig med vits under lovande märket. Och jag hade ju faktiskt gjort det, men jag hade inte räknat med den här åldern. Och då har jag gått och sugit lite på, passar sig? Eller gör det inte det? Kommunens häng så kan vi vara roligt för er att få höra en liten historia från näringslivet. Det var nämligen så att VD han skulle anställa en ny sekreterare till sig. Det är möjligt att hon har hört den. Jag hörde den första gången häromdagen. Och då tyckte jag den var väldigt bra. Han ville gärna ha en bra sekreterare, skriva skulle hon kunna, men han ville att hon skulle ställa upp lite mer också. Och det var inte hon särskilt beroende av, men hon var samtidigt beroende av arbetet. Så de gjorde en överenskommelse att hon skulle ta jobbet och varje gång han tyckte att det kändes aktuellt så skulle han ringa in till henne och säga går det bra att skriva ut brevet till Korea nu? Och det gick några veckor och så rann det till, kan man tänka. För han ringde hem till henne och frågade om hon kunde skriva ut brevet till Korea. Nej, tyckte hon, det passade väl sig inte särskilt bra för hon hade bara röda band i maskinen. Och de menades väl då om att han fick återkomma. Men hon tyckte att det var för smärligt, för de hade ju trots allt ett avtal. Så hon tog och ringde upp honom igen och sa att ja, det får väl gå på något sätt det här. Nej, det är för sent. Jag har redan skrivit ut det för hand. Skallighet kombinerat med skakande händer och rinnande ögon.
Din tidigare resliga hållning kommer att förbytas till något framåtlutande gång med släpande fötter och ett ord innehållslöst livsfart. Detta kan dock i någon mån motverkas genom att skaffa en gåstol och genom att byta bort skadligheten till en tung kudde. Rent mentalt är jag rädd för att du kommer att märka att du har ännu svårare än tidigare att hänga med i ett vanligt samtal och att du gärna vill ha allting upprepat minst två gånger. Du kommer att börja misstro alla människor och få för dig att de flesta traktar efter ditt liv. Du kommer att börja glömma och gömma saker och ting och tyvärr sedan aldrig komma ihåg att stoppa. Naturligtvis önskar jag dig inte allt detta av ett, men av erfarenhet vet jag att risken finns. Jag är själv fyllt 50. Men som du är, du har Maggan att luta dig mot. Jag har ju känt dig både före och efter Maggans inträde i ditt liv. Där gjorde du ditt livs lyckokast, till skillnad från det du gjorde när du satsade på kampanj på Ålandsbåt. Frågan är om du gjort det förtjänt av Maggan. Däremot förtjänade du följderna av kampanjintaget. För att återgå till Maggan så har hon på ett föredömligt sätt hållit dig under armarna. Något som vi andra många gånger avundas. Vi, dina kompisar, har i alla fall försökt stödja honom genom att fungera som skyddsvakter mot olika fester som vi utsatt dig för. Jag tänker närmast på tidresorna, där du på ett makalöst sätt utmanade ödet och endast genom våra förenade insatser undgått de följder som du rättmätigt förtjänat. En god insats gjorde du dock i tid, där du lyckades dupera en vilt främmande person att bjuda oss samtliga på gulasch och brännvin på det ställe som vi hedrar med vår närvaro. Hur var det det åt? Ingen av oss har lyckats räknas ut, räkna ut det, men skickligt var det. Vi har nu ätit av Maggans goda mat och druckit ditt smugglade dricka. Och vill gärna tacka dig och Maggan för allt gott. Trots allt som du sagt betraktar vi dig som en god arbetskamrat och rek och kompis. Vi önskar er båda många goda år tillsammans och hoppas på att Maggan även i fortsättning orkar bära sitt kors med samma goda år. Jag vill därför önska grattis på 15-årsdagen.